Ja, med mindre än en månad kvar till det amerikanska valet så släpps idag boken om och av tidigare First Lady, supermodellen och designen Melania Trump. Och redan inför släppet så har boken väckt reaktioner. Ja, föran ända sedan början av september så har man ju kunnat få små inblickar i vad som kan väntas dyka upp i den här boken. Det handlar om korta videoklipp på sina sociala medier där Melania har diskuterat allt ifrån abortfrågan till nakenbilderna från hennes tidigare modellkarriär och mordförsöken på maken Donald Trump. För många så är Melania nog något av ett mysterium och hon har gjort en hel del minnesvärda framträdanden som väckt en del frågor kring henne och maken Donald. Som till exempel när hon hade på sig den här gröna jackan med texten I don't really care, do you? På väg till ett flyktingläger för barn i Texas 2018. Eller kritiken mot talet hon höll precis när hon först blivit First Lady. Ett tal som i flera delar liknade väldigt mycket talet som Michelle Obama höll när hennes man blev president 8 år tidigare. Eller varför inte de här bilderna som väldigt många har pratat om när de går ner för flygplanstrappan och Donald försöker hålla Melanias hand men hon liksom väljer att istället hålla i sin väska. Men det som har blivit den allra största snackisen inför boksläppet det är Melanias syn på abortfrågan. Donald Trump har sagt att han var drivande i att riva den här nationella aborträtten i USA. Men Melania verkar inte vara överens med sin man. Individual freedom is a fundamental principle that I safeguard. Without a doubt, there is no room for compromise when it comes to this essential right that all women possess from birth. Individual freedom. What does my body, my choice really mean? Och nu har vi med oss vår USA-korrespondent Thomas Kvarnkullen direkt ifrån Anderson i South Carolina. Ja, Thomas, det här är verkligen en bok som oerhört många människor är väldigt nyfikna på. Vad har det kommit för reaktioner i USA? Det har blivit väldigt mycket uppmärksamhet kring den här boken, precis som du nämner. Och det är väl framför allt det här som handlar om aborträtten som fått mest uppmärksamhet. Att Melania Trump då väldigt tydligt tar ställning för kvinnors rätt till abort. Och det som gör det uppseendeväckande det är ju att det går emot hennes makes inställning till aborträtten. Och det går också emot republikanernas inställning till abortfrågan. Och det tittar man på reaktionerna här i USA så finns det ju de som menar att det här är politiskt strategiskt, att Melania Trump på det här sättet får sin make att framstå som lite mer flexibel eller vad man ska säga i abortfrågan helt enkelt. Så har Donald Trump själv gjort några uttalanden? Det har han gjort. Han har talat om det här i intervjuer han har gjort med Fox News bland annat. Han har sagt att de båda har talat om det här tidigare och att han då ska ha sagt till sin hustru att hon ska skriva vad hon vill. Att han inte tänker tala om för henne hur hon ska tycka eller vad hon ska skriva i sina memoarer. Och det är väl ungefär så som Melania Trump har uttryckt själv också. Hon har även sagt att hennes inställning till abortfrågan. Det är ingen nyhet för Donald Trump. Det är något som han har känt till sedan en lång tid tillbaka. Och Melania Trump är ju uppenbarligen en kvinna som väldigt många har åsikter om. Går det att sätta ord, Thomas, på hur man ser på henne i USA? Ja, det är väl lite som du nämnde där, att man ser henne lite som ett mysterium, att hon håller sig borta från offentligheten väldigt mycket. Hon har ju inte haft en särskilt aktiv roll i valkampanjen så här långt till exempel. Träffar man republikanska väljare, Trump-supportrar, då har de ju en väldigt positiv syn på Melania Trump skulle jag säga. Det är väl det intrycket som jag har fått. Det man kan säga generellt är ju att USAs tidigare första damer har varit rätt populära, men det har skiftat lite grann därför att Melania Trump, när hon och Donald Trump lämnade Vita huset, hon var inte särskilt populär, men det gäller faktiskt också den nuvarande första damen Jill Biden. Och det är flera som menar att det här är ett tecken på polariseringen som vi ser här i USA. Tack så mycket för den rapporten, Thomas Kvarnkullen direkt ifrån Anderson. Andreas Utterström har ju skummat igenom lite av den här boken som släpptes idag. Vad får man veta?
Ja, fråga, eller det intressanta är väl, vad får man inte veta? Man får inte svar på frågan vem är Melania Trump, som egentligen är det mest intressanta eftersom hon är ett sånt mysterium. Den här boken är skriven ganska mycket på distans, nästan som att det är någon annan som har skrivit. Den är ganska svepande, så den skapar nästan fler frågor än vad den ger svar, skulle jag säga. Vilka frågor då? Ja, men man skulle vilja veta så här, hur har hon reagerat när det har varit alla de här skriverierna om att Donald Trump har betalat ut pengar för att tysta en porrstjärna han hade haft affärer med och allt det där. Det har åtminstone av det jag har läst, står ingenting om det i boken. Och sen överlag hur hon liksom ser på vad han står politiskt. Nu vet vi det här, nu vet vi vad hon tycker om det här i abortfrågan, men det finns mycket andra saker som man, där det fortfarande är ett stort frågetecken och som bidrar till den här mystiken som vi pratade om innan. Så vad tror du, att vad vill hon med det här? Det är 10 000 kronors frågan. Därför att jag tror i och för sig att det här är bra för Donald Trump, därför att det skickar ut signaler om att i vårt parti är det okej att tycka olika saker i en så viktig fråga. Å andra sidan, om Trump hade varit intresserad av att skicka ut sådana signaler, så skulle han själv ha en mer försonande retorik. Och nu så blir det här en del av kampanjen, oavsett om det var tänkt så eller inte. Vilket är lite konstigt. Hur var det tänkt? Eller var det tänkt överhuvudtaget? Ja, men det är det man undrar, som det inte finns något svar på. Alltså, är det här koordinerat med kampanjen? Det tror inte jag, därför att varje dag Donald Trump inte pratar om illegal invandring och ekonomi är dåliga för honom, för det är viktiga frågor för väljarna där han har högre förtroende. Så jag tror inte att det här var koordinerat, men att effekten ändå kan bli bra för Trump-kampanjen. Och förklara det lite mer, varför effekten kan bli bra. Därför att det kan ju vara så att man håller med Donald Trump om mycket, men står på andra sidan om honom när det gäller abortfrågan, och att Melania Trumps bok då ger en slags cover för att ja, men det är okej att tycka annorlunda här, för det finns ändå så mycket annat jag håller med om. Det är ju inte den retoriken som Donald Trump bjuder på, där är det ju väldigt svart och vitt. Men tajmingen då, för att om man tittar historiskt, så är det ju fler first ladies som har skrivit sina memoarer, men då långt senare, inte inför ett nytt presidentval. Nej, men det är därför det är omöjligt att inte tänka att det här är en del av kampanjen, men så finns det så mycket annat som tyder på att det inte är det, därför att man skulle kunna använda henne i kampanjen. Hon skulle kunna vara ute och ta sin man i försvar när det gäller folk säger att han är rasist och sexist, och jag känner honom väl, jag vet att det inte stämmer. Hon deltar inte i kampanjen på det sättet. Så att, kanske är det så enkelt som att hon sköter sig själv, och när ska man ge ut en bok för att den ska sälja så mycket som möjligt? Jo, det är nu, och att det är det allting handlar om. Kanske är familjens hushållsekonomi också lite ansträngd med tanke på att Trump ute och kränger digitala samlarkort och Trump coins, och Melania också kränger julgranspynt. Så det kan man ju alltid fundera på, om någon privatekonom har gett dem lite råd om att nu är det lika bra att sätta gasen i botten när det gäller kommers. Och vad vet man om äktenskapet egentligen? Man pratar ju om mysteriet Melania. Vad vet vi om hur de faktiskt lever? Det pratades ju om en skilsmässa också efter att Donald Trump fick lämna Vita huset. Den här boken ger ju inget bra svar på det, tycker jag. Men däremot andra böcker som jag har läst, den här bakom kulisserna skildringar, både av journalister och skrivna av Trumps tidigare medarbetare, de återkommer alltid till att det här är verklig kärlek. Det här är inte att hon har fått pengar och han har fått en slags accessoar som vissa påstår, utan det här är verklig kärlek. Det som grumlar till liksom den bilden lite grann är ju att det finns ganska många bilder på de två i offentligheten där man kan göra andra tolkningar. Vi såg ju ett här innan, men också andra. De ser inte så kära ut när de visar sig i offentligheten, men det behöver ju inte betyda någonting. Men det har ju gjort att de här spekulationerna om att hon kommer skilja sig så fort han stämplar ut från Vita huset, att de drog igång. Men så blev det inte. Nej, så blev det inte. Tack så jättemycket, Andreas Utterström, för den här genomgången. Ja, vi går